Det här är vad jag kallar safe för honom. The fuck? En snowbear? Det har jag aldrig haft förr. Oh, han har as mycket liv också. Tror du Shadowmare kan döda honom? Fan vet jag, jag har annat att tänka på nu. Orken kan inte göra något för att jag pratar med honom. Yeah. Let's run. Ah fuck, han är precis bakom fortfarande. Alltså, hur mycket liv har den här snubben egentligen? Save me, Jeebus! Kör den där igen. Holy shit, han är inte skadad.
Let's see what Esbern has to say. It's good to see you too, Esbern. It's been too long, old friend. Too long. Well, then. You made it safe and sound. Good. Come on, I have a place we can talk. Ornar, pull down the bar for a minute, will you? Yeah, sure. This way. Now then, I assume you know about... Let's see what Esbern has to say. Let's see what Esbern has to say. Esbern, what